Så till om man ser kuben. Man ser den inte. Nej, helt klart så ser vi om det går bättre. Eller med. Upp. Så. Sådär. Perfekt. Ramin. Ja. Hej. Det får så här, eller? Kolla. Inte nu. Oj. Och sen visar den där framför. Jag som ser alla sidor. Hur säger man hej då på engelska? Goodbye. Goodbye.